Hej! Idag är jag faktiskt i Stockholm. Jag brukar väldigt sällan vara i Stockholm. Men igår så höll jag en föreläsning och därför så är jag i Stockholm. Och jag har precis gått från hotellet på Södermalm. Och nu är jag på väg till centralstationen. Jag ska åka till Duved klockan 1. Men här är jag i Gamla stan. Det är väldigt fina hus här, om ni ser. Det är en ganska trång gata som heter Västerlånggatan. Och den är väldigt gammal. Det finns utekaféer, även om det är lite höstigt. Och det finns ganska många små butiker här. Ni ser när jag går förbi. Det finns restauranger. Jag tycker om de här fönsterluckorna. De är superfina. Här har ni hur det ser ut. Jag ska försöka inte filma så många människor. Här är Gamla stan i Stockholm. Jag hade en föreläsning igår på Liber. Här är det souvenirbutiker. Man kan köpa massor med svenska saker som kanske egentligen inte är så svenska. Men det är väl som vanligt i olika souvenirbutiker. Markiser på restaurangerna. Ganska trång gata. Västra Långgatan befinner jag mig på. Gillar att man ser himlen lite grann. Snart kommer det börja att regna. Ja, det här var en konstig hovmästare. Här finns det typiska svenska saker. Toastgagen, silltallrik, lättrimmad torsk, viltköttbullar, högrevsburgare och biff Rydberg. Jag tyckte inte det var jättedyrt ändå. Faktiskt. Här har ni en liten gränd igen. Den här heter Torgdragargränd. Väldigt charmigt och pittoreskt. Ännu mera souvenirer. Svenska saker. Här har vi Vikingshoppen. Wow, här kan man köpa vikingsaker. Är ni sugna så kan ni köpa en vikingahjälm. Det kanske man vill ha på sig när det regnar. Det kanske är ett bra paraply. Här finns det runstenar, smideskrokar och Tors hammare och kors och så vidare. Här är en till souvenirbutik. Det finns många souvenirbutiker. Här har vi en handskbutik och en mössbutik. Jag hör att det är många som pratar olika språk här. Ännu fler souvenirbutiker. Restauranger finns det ganska många. Här finns ett litet galleri där de säljer konstverk. Och det finns creperier och våfflor. Churros kanske. Här finns det ljus. De säljer ljus här. Jag går vidare. Här finns det olika skor och tofflor. Och här har ni en dalhäst på fönstret. Det är ett café. Här har ni konst och leksaker. Den här gatan är en turistgata där väldigt många går på. Så
Jag bara går vidare här. Här har vi riksdagshuset. Nu ska jag försöka gå över utan att bli påkörd. Det här är riksdagshuset. Ganska stort hus. Det brukar vara vakter som står, ja, så att det inte kommer in några obehöriga. Våra klasser på gymnasiet brukar åka till Stockholm och då hälsar de på riksdagshuset med ett besök på till exempel där de träffas och bestämmer saker. Och om man går vidare här så ser man att det står faktiskt vakter vid båda dörrarna. Jag kan se här. Där har vi vakter. Och där har vi vakter. Men jag tror faktiskt inte att vi har lika mycket vakter i Sverige som vi har i andra länder. Ja, från hotellet så är det bara ungefär 20 minuter att gå till centralstationen. Och just nu är det ett uppehåll i vädret, vilket gör mig väldigt glad. Igår så regnade det som om man stod under en dusch. Så här är jag vid riksdagshuset. Och nu så ska jag gå över en bro. Det finns väldigt mycket vatten i Stockholm. Det är en huvudstad med vatten som... Alltså hela stan, den heter ju Stockholm. Och en holme betyder alltså en ö. Så ja, maffiga stenstatyer. Hej hej! Och här har vi Stockholms ström. Vi ser. Här strömmar vattnet. Man kan tydligen fiska här också. Här är det ganska strömt. Man ser hur det virvlar i vattnet. Man ska nog inte ramla i här. Det är både kallt och strömt. Och här ser ni även riksdagshuset. Där borta så har ni stadshuset. Där har jag varit på fest. Min man, det var 100 år sedan, naprapatin eller något sånt där. Då var vi på fest där. Och nu ska jag gå in på Drottninggatan. Jag tror att det är en demonstration för att rädda klimatet. Därför att det är väldigt många som kommer med plakat runt halsen där man ska rädda klimatet. Det här blir en liten kort, nästan live. Jag kunde inte köra live för jag fick inte igång kameran. Och jag vet faktiskt inte varför. Det är första gången det har hänt. Så därför får jag spela in och sen så får jag redigera. Och sen så får jag lägga ut den helt enkelt. De här måste ni vara aktsamma för när ni går i Sverige. Det är väldigt många som cyklar. Och om man går i vägen för cykelbanan, ni ser att det är som lampor, eller där finns det prickar. Så jag måste gå på andra sidan. Så att jag inte blir påkörd utav en cykel eller en sparkcykel. Det finns många såna här elektriska cyklar just nu. Nu går jag bredvid vattnet här. Det är inte lika mycket folk som bor i Stockholm som i många andra huvudstäder. Nu var det någon som var arg där för att alla turister gick rakt på cykelvägen så han inte kunde cykla. Man får inte gå på cykelvägen, man får hålla sig på sin väg. Det är superviktigt. Jag är på väg mot centralstationen och ska ta tåget hem. Och det ska bli skönt att komma hem till Thomas. Men han skickade 2 bilder till mig. Igår så snöade det. Jag ska lägga in de här bilderna så får ni få se hur mycket snö det kom igår. Jag hade ju föreläsning igår på Liber. Och jag pratade om ljudbaserad inlärning. Och
det kom ungefär 50-60 fransklärare. Vi hade release på en bok som vi har skrivit som heter Escalade fortsättning 1. Om ni söker på den på nätet så får ni se den. Och jag tog nattåget. Och nu så ska jag ta dagtåg hem. Man sover inte så där jättebra på nattåg. Så jag hade bara sovit 3 timmar. Så igår när jag kom till hotellet så var jag supertrött. Visst är det fin bakgrund? Man ser vattnet i Stockholm. Jag går vidare. Jag tror jag ska gå under en bro här för att komma till stationen. Och här kommer cyklisterna i full fart. Jag måste gå på rätt sida. Annars blir jag påcyklad. Här kan man fiska. Här står det folk och fiskar. Jag tror man måste ha fiskekort, men jag är inte riktigt säker. Under såna här broar är det väldigt vanligt att folk kissar. Så nu luktar det faktiskt inte speciellt gott här. Så under den här bron så är det att... Fast det blåser ganska mycket så urindoften försvinner. Man ska inte behöva kissa under broar. Stadshuset går jag mot. Nu har jag kommit till Stockholm central. Så här ser Stockholm central ut. Det är ganska mycket folk. Jag har beställt en kaffelatte på Espresso House. Och om ungefär 40 minuter så går mitt tåg. Jag ska filma kanske lite från fönstret också. Men det var inte allt för mycket folk här. Jag kan tycka att det är jobbigt när det blir för mycket folk. Men det var det inte. Nu väntar jag bara på min kaffe. Jag har fått alldeles för lite kaffe idag. Bara så ni vet. Vi ses alldeles strax igen. Ja, nu är jag på tåget. Och jag gick in och satte mig på vagn 6 på min plats. Och sen bytte de numret på vagnen. Så att helt plötsligt var det vagn 3. Så det blir lite intressant. Och sen så var det ganska fullt i den salen där jag ska sitta. Och Thomas är lite infektionskänslig för att han har ju ett hjärtfel. Och där hostar och snörvlar jättemånga. Så då bytte jag plats igen till en annan som de sa att det inte var lika många bokade i. Men naturligtvis så kom det en och skulle ha min plats. Så nu hoppas jag att jag får sitta på en och samma plats hela vägen till Duved. 8 timmar framför mig. Tack för att ni tittar på den här spontana filmen från Stockholm och tågresa. Vi syns på söndag på Språkfika. Igen, där jag pratar om kärlek, oro, bekymmer, tips, vad jag har gjort, vad jag ska göra, hur ni mår och så vidare och så vidare. Vi ses på söndag klockan 12.